Ja, Henrik, träningsmatch igår mot Modo. Hur sammanfattar du den? En typisk första match skulle jag vilja säga. Vi hade en regelinformation med domarna strax ett par timmar innan matchen, men vi snappade väl inte riktigt upp allting som sades där, utan det var mycket utvisningar. Matchen präglades mycket av både penalty kill och powerplay, och vi drog väl på oss alldeles för mycket utvisningar. Jag tycker att bedömningsnivån var som de hade gått ut med, den är ganska tuff. Så att håller de den där, då tror jag det kan bli kommer bli ett mer vårdat spel under säsongen, men det tar något tag att lära sig den. Så att det präglar väl matchen av. Sen tycker jag vi gör en okej första period med bra fart och pressar ner mod, och vi är väl inte direkt effektiva. Sen tycker jag vi blir sämre och sämre i andra och tredje perioden, så att ja, det får väl sammanfatta matchen. Just det här med special teams, jag vet att ni har tränat speciellt mycket på det. Det visar ju kanske vikten av att vara samspelt. Absolut, vi har inte tränat någon powerplay överhuvudtaget innan matchen igår, och vi hade en liten kort genomgång bara för att med vårat penalty kill då, men det var väl inte, var väl inget topp penalty kill igår, men vi ska ha lite grann att jobba på också, va? Men man önskar väl kanske att det ska vara mindre utvisningar, annars kommer ju procenten tala för att man ska släppa in någon puck lite här och där, va? men som du säger, vi har inte lagt ner någon mycket vikt vid special teams hittills, men kommer att göra det längre fram. Ur ett tränarperspektiv, hur nyttigt kan det vara att gå på en sån här mina för att liksom inte missa grejer inför framtiden? Det är väl, man väljer väl de ögon man ut efter resultaten, tycker jag också. Om man går en hel försäsong och bara vinner, då tycker man att det är jättebra. Och går man på en mina första matchen, så då, ja, men det är bra att komma ner på jorden så att man inte tror att man är någonting. Men man kan alltid dra lärdomar av alla matcher, både vinster och förluster. Sen i mina ögon är det aldrig okej att förlora mot Modo, men vi får väl lära oss någonting av den här matchen, hoppas jag. I er planering, hur mycket ändras den efter en sån här match och resultat? Ingenting. Utan vi har lagt vår träningsplanering, vi har alltid videomöten efter matcherna där vi går igenom både positiva och negativa saker, och så gör vi det även efter den här matchen, och sen lägger vi den bakom oss när vi väl har gått igenom den, och så går vi vidare, tittar vi på nästkommande träning, och den är redan planerad, så att ut efter det här resultatet så gör vi inga radikala förändringar i vår försäsongsplanering. Jag hoppas vi på ett bättre resultat kommande träningsmatch. Ja, absolut. Det är en bit dit. Det är en vecka kvar till vi möter Skellefteå, tror jag det är. Så att vi har en del saker att gnugga på naturligtvis. Så ska det vara. Sen klassiskt tränarsvar är att resultaten är inte så viktiga på försäsongen, utan det är att vi vill se bra saker. Vi får hoppas på mer bra saker mot Skellefteå.